Om man tänkt träna på morgonen så är det extra viktigt att äta någonting före träning eftersom man har fastat under hela natten. Och om man har svårt att äta på morgonen eller har svårt att träna med mage som är helt full av mat så kan man äta en lite mindre frukost och kanske dricka en smoothie eller dricka en mjölkdryck. Men jag brukar vara vrålhungrig på morgonen och jag äter gärna 2-3 portioner havregrynsgröt och en smörgås, en frukt och ett glas mjölk. Och på frukostbordet så brukar man ju ha alla energikomponenter, alltså kolhydrater, protein och fett. Och vid träning är det ju speciellt viktigt att äta kolhydrater. Och på frukostbordet så finns det i bland annat bröd och müsli och sylt. Och för mig som tränar väldigt mycket så kan jag även äta sötare mejeriprodukter och juice kan jag dricka också. På frukostbordet finns ju även protein i form av olika köttpålägg och ägg och mejeriprodukter. Och fett kan man få ifrån matfett på mackan och ifrån nötter och frön som man kanske kan ha på sin gröt eller müsli. Om man inte är så stor i maten så kan man äta en lite mindre frukost. Och mitt alternativ här så är det 2 portioner havregrynsgröt, en smörgås, en frukt. Men man kan ta bort en portion havregrynsgröt så blir det lite mindre. Och känns det fortfarande för mycket så kan man ta bort mackan också. Och då är det bara en portion havregrynsgröt och mjölk. Och då kanske man ska vara lite extra noga med att äta ett rejält återhämtningsmål efter träningen.